Ja, hej allihopa. Det här är ytterligare en test för att kolla hur det går till i världen. Oj, jag har helt och hållet glömt att kamma mig. I alla fall, det här är en VHF-radio. I det här fallet en bärbar som man då kan använda på sjön för att kommunicera med räddningstjänst, lyssna på nödsamtal och ropa på hjälp själv, utan att vara beroende av mobiltelefonnätet, utan den här går på satellit. Och den är bra att ha. Lägger den åt sidan. Sen är det också bra att ha en sån här intygsbok. Nu är inte den här helt komplett, men den är aktuell. Och det är bland annat att jag har naturligtvis förarintyg stämplat och klart. Jag har kustskeppare, det är här någonstans. Där har vi kustskepparen. Där. Så har man den. Och så har man radarintyg. Man måste ha intyg också för den här, för radion. VHF-certifikat heter det, för man ska kunna förstå SOS. Alpha, Beta, Bravo, Charlie, Delta och så vidare. Man ska kunna bokstavera Adam, Bertil, Caesar. Och så, ja, just det, här hittar jag radarintyget också. Det är gult där. Det är för att kunna köra på radar. Även om jag inte har någon radar på den här båten så är det ju ganska bra. Men det skojar med den här lilla dumma videon, det är att jag vill se om den blir gulflaggad eller inte. Det kanske är så att det är förbjudet att visa upp en VHF-radio på den här kanalen. Jag vet inte. Det kan vara så. Man kan till och med starta den så att den blinkar till lite så här. Men just nu har jag ingen batteri i den, så att den sitter i en laddare. Och en här kan. Och den har räddat mitt liv på Biscayabukten hösten 2014. Så hade inte jag haft den här, då hade inte jag suttit här. VHF-radion. Oerhört bra. Skit i GPS-er, skit i allting. Den här måste man ha om man ger sig ut på sjön. Och så bör man också ha utbildning. Intygsbok. Även om det är formella kompetenser så är det ganska viktigt att lära sig lite om hur det funkar i dimma, hur det funkar, vilka signaler gäller och så vidare. Det är inte alls fel. Ha det bra alla, så hörs vi i rutan igen. Hej då!